God morgon. Jag har precis städat ansiktet, ska alldeles strax fixa håret. Och sen så kör vi skolan med bussen igen. Och det är så skönt, alltså det är sista dagen som spårvagnarna inte går, för det tar 15.00. Så när vi åker hem igen, då kan vi ta spårvagnen igen. Vilket ska bli nice, alltså så som ni märker så gillar ju inte jag när det blir ersättningsbussar, för att spårvagnarna inte heller de bästa hela tiden, men de håller till i alla fall mer ofta och bättre hela tiden, så att det är nice. Så att jag ska bara fixa håret, förhoppningsvis komma till filosofin och sen bara bli förvirrad på filosofin. Filosofin är så där ämne, man bara, alltså, vad händer? Jag har lärt någonting. Gör om din fråga till ett svar. Och då får du minst ett poäng. Så, på väg till skolan, och så har jag även mina jobbkläder med mig. För samtidigt, alltså jag kommer jobba efter skolan, så det är det mest nice. Men the local gay bitch måste få sina pengar på något vis. Som inte är olagligt. Och då får man jobba efter skolan. Så att, ja. Det som är skönt är när man jobbar efter skolan så är det ju inte längre typ 4 timmar. Så att, jag tror jag jobbar typ så här 17 till kanske 21-ish. Något sånt där, men alltså det är ju 300-400 kronor. Sen är det ju OB på det, för nej, det är ju inte alls. Det är bara en kniv och så. Jag bara skojar bara mig. Nej, så att det är ganska nice för att... ja, som sagt, det är local gaper som måste få sina pengar på något vis. Och via jobb låter ju ändå minst... det är ändå det minst olagliga jag kan göra. Vad är det av 100 år? Nej, men hon har typ 100 punkter. Hon bara, du får ha 8 stödord. Har hon sagt det? Hon sa det igår. Du får 8 stödord på seminariet. Vad helst vill jag att ni har några all. På naturen. 8 stödord. Det är mycket. Ja. Eller? Man har ju sin bild också, då är det mycket. Ja, du har ju din bild. För att förklara, berätta om du, allting ska ju förklaras, behöver hjälpa bara bilden. Ja, svenska, vilket var, eller det var inte nice, nice, det var seminarium, den här tråkiga Julie-boken, och den funkade, alltså det gick okej. Filosofin gick bra, Sylvia var för förvirrande som vanligt, och vi har ju citat ofta år. Har du inte ångest och depression, då är du en sten, och då lever du inte. Man bara, okej, Sylvia, jag har ångest och depression, så jag är faktiskt en människa. Utöver det så är vi inte så mycket, vi ska äta gröt eller stress, eller jag ska äta gröt, alla andra bara klagar på att det är gröt. Man bara, hallå, hur kan ni klaga när det är gröt? Alltså gröt är så jävla gott. Så att... Det går bra. Va? Ja, det går jättebra. Jag sitter här och pratar för mig själv. Nej, så att vi ska äta alldeles riktigt. Nice. Taggar du gröt, Linnea? Taggar du gröt? Yes, kyckling alltså. Och vi väntar spänt på veckan kyckling. Nej, du får inte filma mig. Jo, men vi måste... Jag kan inte äta. Vi måste ha lite first impression på din kyckling. Nej. Okej, då väcker lite så här. Kan du gå ut då? Hon har köpt en kyckling. Ska bara få en tycka att vi fick... Ja, men du vill vara trevlig. Vilka ät nu. Jo. Det luktar för mycket. Nej. Det är jättegott. Det är inte att de andra känner. Det är bara äta, Becka. Kan inte få sitta på toaletten? Jo, det får du. Du kan inte sitta på toaletten och äta, Beck. Ja, men som sagt, vi har ingen engelska för den inställd, vilket är nice. Men eftersom vi har matte och jobbar känns det som att vi måste sitta kvar här. Men kan du inte bara sitta här och äta? Det kommer inte lukta. Det luktar. Kände du inte? Men vad gör du om 100 år? Jag har lite parfym i skåpet vi kan spruta sen. På kycklingen? Nej, på dig om det luktar på... Men jag spelar ingen roll. Ja, men jag tycker att du tappar på dig. Ja, men så sagt, jag vet inte riktigt vad som händer och sker. Becka ska äta sin kyckling här, men hon skäms lite över. Så nu sitter hon och sniffar. Varför fan köper en kycklingklubb? Många, annars hade ni inte funnits kycklingklubb att köpa. Och äta i skolan. Ja. Nej, men på riktigt, så jag får äta på toalett istället. Men ät här. Vi dömer inte dig. Men andra känner lukten. Vi dömer inte dig, Becka. Jag är jättehungrig, så det luktar vad jag sälter. Men Becka, det kommer gå bra. Nej. Jo. Ät kyckling. Ät, Becka. Ska vi visa? Nej, ska vi gå till stan och följa med? Fredrik.
Okej då, vi ska äta kycklingkubbar på toaletten för Rebecka. Jag tar en dator och du andra, jag vet inte vilken som är vilken. Fast Rebecka är lite som hon är. Kan vi inte gå till en handikappstoa då? Jo, för jag tänker vi får ju mer plats på en handikapp. Men jag tänker att det måste in. Men vi är ju med dig, så du är inte inlåst. Här kan du sitta eller? Stressa henne inte. Det är bara att slicka på den. Oh my god. Oh, jag ska svara på snabbt. Hon tar upp den sakta men säkert. Hon tar ett stadigt grepp. Hon ser lite nervös. Oh, hon biter. Hon äter. Oh, yeah. Hon kör. Hon njuter. Är det rosa? Oh my god, this bitch har klarat båda två matteproven vi har haft just nu. Så att det är fett nice. Nu är det bara typ 2 eller 3 prov kvar. Medan alltså jag har klarat fucking 2 prov. Vilket är mer än vad jag gjorde i matte 2. Hon bara, ja, lite småfel, lite slarvfel. Men det kommer du klara sen det stora provet. Man bara, en mattelärare som faktiskt tror på mig. Inte som typ i 2:an. Och bara, FFFF. Nu kanske jag hade, vi säger typ 5 fel. När jag gick i 2:an kanske jag hade 5 rätt. Så att det går faktiskt bättre och jag faktiskt fokuserar mer på matte nu, vilket är nice. Gud, också skäms jag så jävla mycket. Alltså det var så jävla pinsamt. Det var nästan lika pinsamt när jag fies på en gäst typ. För då stod jag sådär och bara lalalala, och fyllde upp dips och sen bara, oj, jag måste fisa. Och så kollade jag bak och så bara, oj, där står en gäst. Men nu var det så här, jag fies ju nästan aldrig högt förutom typ då. Och nu, vad händer nu? Jo, ni ska få höra allt som händer. Jag satt där och redde matte och bara lalalala. Och kände att, ja men Fredrik, du behöver fisa. Och jag lägger lite såhär, jag tänker att jag lägger lite såhär vanligt. En smygfis som inte luktar eller någonting. Och vad händer? Alltså den vibrerar ju sönder och typ lät mer än typ en bomba. Men bara, ingen sa ju någonting eller någonting. Så det kanske var vad jag hade inbillat med. Den var så, det typ lät som jag vet inte vad. Men det var ändå såhär, vad händer? Jag vill inte, usch, fippla. Oj, nu börjar vi inte behöva köra. Nej, så det var jättepinsamt och hemskt. Så jag bara, kollar ner och vad hade någon sett mig att jag blivit rött som en tomat och bara nej, så att det var inte nice. Nu ska jag till jobbet i alla fall och ska äta någonting, för annars har jag inte ätit klockan 9:10 typ, och då har det gått typ 9:10 timmar. I ain't gonna wait that long, bitch. Det var ju en tant på bussen som kanske gick på någonting, var lite full eller någonting. Hon bara, ja alltså, kör då jävla chaufför, jag vill kör då, du gör så jävla långsamt. Åk snabbare, och man bara, chilla hörru du, vad gör du? Hon bara skrek och höll på. Hon bara, jag borde tagit den jävla taxijävel, ni gör busschauffören så jävla långsamt. Hon bara skriker och så trycker på stopp. Jag bara, stanna, jag ska gå av. Han bara ropar, bara, håll platsen, nej, om en halv minut. Hon bara, du ska stanna. Och bara skrek och sen började hon prata med mig. Jag bara, hur går det då med din mobiljävel då? Och jag bara, nej, så det var lite en speciell åktur. Jag var med på bussen där allting spårade. Det var lite speciellt och kul, men man var riktigt såhär bara, nu tar du och chillar. Men jag sa ingenting till henne, jag tänkte för då var jävla, slog väl till mig. Gud, alltså det fanns en händelse som, alltså jag blev så trött. Alltså det var några gäster som var så jobbiga. Alltså de var inte så jättejobbiga, de ville bara ha lite special och så till den början. Och sen när vi kommer fram och bara, vi ska betala separat. Och det är det värsta, vi måste ta bort allting och sen göra om. Och sen ta om var för sig. Och sen bara, just vi beställde det här och glömde. Så att det ska ta max 180 sekunder, alltså 3 minuter. Det tog bara 700 sekunder innan de hade beställt och betalat klart. Det vet inte riktigt hur mycket det blir i minuter, men 720 sekunder är lite mer än 180 sekunder. Och man bara, vad håller ni på med? Nej, så det var inte nice. Och sen så, jag vet att jag packade 2 menyer i en påse. En meny i en annan påse. Och en meny i en påse. Så det var 4 menyer totalt. Och de bara kommer sen bara, ja, alltså det var till fel. Jag bara, vad är det för fel då? Jag bara, ja, det saknas en taste bacon-meny. Och jag bara, nej men nej, det kommer inte göra. Så jag lovar att jag har packat. Lalalala. Han bara, men vi kan ju se det på påsen. Och jag bara, så de kan jag gömma. Och så jag bara, jag orkar inte hålla på sådär. Nej, så att efter mycket om och men så går jag ut med maten. Och då hör jag dem så här prata bara, åh, vad dålig arbetare var. Alltså det är en av de sämsta McDonalds. Alltså han vet inte vad han gör. Alltså han suger på sitt jobb och bara lalalala. Och sen bara, här är det mat. Och då bara, tack. Och bara verkligen så här, jag skulle visa att de var lite bättre. Man bara, hör du, då behöver du komma hit och äta.
Och sen likadant innan de skulle komma och säga att det var fel. Hon bara, det är ju inte första gången man får fel mat här. Man blir mer glad ifall man får rätt mat. För att det händer ju så sällan man får rätt mat. Att man får ju alltid fel mat av er. Så att ni borde ta sig över era rutiner. För man får alltid fel mat av er. Och vad är det? På 2 år har jag haft 2 fucking gästklagomål. Jag har glömt mat. Så att, don't come at me bitch. I'm coming at you. Så alltså det kommer inte hända så jättemycket mer. Så jag är på väg hem. Så jag går här. Jag är hemma om cirka 5 minuter. Ish på den. Och det kommer inte hända så mycket mer. Så att jag tänker så här. Att vi säger hej då. Gilla, kommentera ner. Trycka här för att komma föregående vi. Så hörs vi imorgon. Puss och kram.